då får jag säga välkomna till Vasahallen och Filipstad. Och här kommer vi att ha en liten intervju med lagkapten Samuel Svensson och andra målskytten i matchen Billy Dahlgren. Och om jag börjar med dig, Samuel, hur kändes det att spela inför en så pass stor publik som vi hade idag? Vi hade ju nämligen hela 301 betalande som gick in i Vasahallen idag. Det är riktigt härligt faktiskt, det är roligt. Ju fler det är, desto roligare blir det. Jag hade hoppats på lite mer faktiskt, men får se mera i efterhand. Men nu känns det riktigt bra. Det var ju en liten speciell match också mot just Kristinehamn. Det är ju lite grann av en derbymatch, vad jag förstår, för er. Ja, och det blev en sån karaktär på matchen också. Vi vill ju inte ha så mycket avbrott och tjafs som vi får, men vi halkar in i det lite väl mycket ibland. De är kort med folk, så då får de vila istället. Så det kunde vi ha försökt hålla lite mer tempo i matchen. Och nu ska jag kanske säga det att ni också vann den matchen. Och jag får givetvis också gratulera till 3 poäng. Och 3 väldigt härliga poäng naturligtvis emot Kristinehamn. Och om man tittar på första perioden, ja, vi inledde ju, det var ju ganska jämnt spel. Om man säger de första 10 minuterna i alla fall i matchen. Och sen så tog ni i ledningen. Kan du berätta lite grann om det första målet där? Ja, det blir... Vi får in pucken på mål. Jag vet inte vem som skjuter, men det blir en lös puck. Och Anton vänder runt och lägger in den i tombur. Det är sådana där mål vi ska göra. Liksom. Och ni höll ju faktiskt den ledningen under ganska lång tid faktiskt också. Men sen så kvitterade Kristinehamn till 1-1. Mm. Och det dröjde ju ganska lång tid även innan ni återtog ledningen i matchen. Och faktiskt det gjorde det avgörande målet som Billy gjorde. Kan du berätta lite grann om hur det målet gick till? Ja, jag stod typ bakom mål, tror jag. Så fick jag pucken av Tim. Vi får ner den djupt och Billy står högt i deras zon. Jag ser han där, ger han pucken och resten är historia. Och det här har ju även varit en match som jag har valt att benämna för mustaschmatchen. Ja. Och inte nog med det, utan alla publikintäkter. Och kväll har ju även gått till Cancerfonden. Och som en gåva från Filipstads IF. Inte allt. Inte allt? Nej. Nästan allt. Ja. 10 kronor på varje besökare. Sen har vi haft bussar och lotteri som... Och matchsponsorn Vital Gym har också varit med ute i hallen och dragit in pengar till Cancerfonden. Känns det annorlunda att spela en sån match när man spelar för en så pass god sak och som ändå bidrar till Cancerfonden ändå framses vara? Ja, det är lite annorlunda givetvis när det inte bara är oss, utan det blir lite större grejer runt omkring. Det är inte bara fokus på matchen liksom. Men man blir extra taggad, absolut. Och efter en sån här härlig vinst då emot Kristinehamn, blir det till att fira på något speciellt sätt så här fredag kväll? Det blir nog sitta i omklädningsrummet någon timme. Sen, vi har ju match redan på onsdag, så det får bli en lugn helg. Då får jag återigen gratulera till 3 friska poäng. Tack så mycket. Jag tackar dig så mycket för intervjun. Tack så mycket. Ska vi ta och prata lite med Billy här också. Ska vi få den här mikrofonen där? Billy Dahlgren, välkommen du också. Tackar. Till den här intervjun och grattis till 3 poäng. Tack så mycket. Och du gjorde ju faktiskt avgörande målet i den här matchen och slog in det andra målet. Kan du berätta lite grann om hur det gick till från din horisont? Ja, det var en tekning högdivision. Jag vet när pucken får ut i kanten, vi får ner den bakom mål. Sam är kylig, kollar upp och lägger in den i mitten till mig och så är det direkt skott. Vi har pratat om det, att ha en hög trea liksom och jobba bakom kassen och sådär. Vi gör som vi ska och bara skjuta då. Hur kändes det att få sätta en avgörande pucken? Ja, det är kul att göra mål liksom, men just då var det en och en halv period hade gått, så det var mycket tid kvar, men det är alltid kul att göra mål liksom, och när vi tar ledningen så vi vinner efter det, så det är kul. Och just en sån derbymatch då som Kristinehamn. Det kanske är extra kul att få just göra ett ledningsmål mot dem. Ja, det är såklart, man
det är vissa spelare ute som är lite kaxiga och sådär. Och då, samma i vårt lag som jag säger, men då kan det vara kul att stänka in den och ta ledningen sådär. Och, så tar vi över lite efter det tycker jag. Så. Och som sagt, matchen spelades inför 301 personer på läktaren. Och inte nog med det, utan Filipstad leder ju dessutom publikligan. De har i snitt på 254 besökare på varje match. Tvåan, det är Säffle, de har 78 besökare i snitt per match. Men ni var ju också nere och spelade mot Hammarö Chiefs och hade ju en hejarklack med på 80 personer från Filipstad. Och Hammarö hade 6 besökare, alltså egna besökare. De ansåg det till och med var så litet så att de höll inte ens öppet i kafeterian. Det har jag fått uppgift om. Känns det speciellt att spela inför en sån stor publik, även på bortaplan, som 80 personer, det är ju en hög siffra i trean. Ja, det var ju grymt kul. Egentligen skulle det vara en överraskning, men vi lyckas få reda på det där. Men det, ja, det är ju fantastiskt stöd att de är med och de påverkar även matchen. De är med och skriker och så där, hejar på sig. Man vill visa upp sig lite extra för publiken också, så det är kul. Då får jag återigen säga stort grattis till 3 poäng mot Kristinehamn och jättekul att få ha dig med på den här intervjun och ha en fortsatt trevlig kväll båda två och lycka till i kommande matcher. Tack så mycket. Tack så mycket.